Programmet presenteras av mig, advokat Marcus Lodin på advokatfirman Brottsbyrån. Är du misstänkt eller utsatt för brott? Tveka inte att slå mig en signal. Hej Omid. Hej. Jag tänkte att vi börjar med formalia. Vad har du för titel, utbildning och tjänst? Jag är inspektör och jag jobbar som polis. Jag har sedan 2003 jobbat som polis där jag gick utbildningen. Innan dess jobbade jag för LM Ericsson med telekomsystem. Under mina 20 år har jag jobbat med allt från narkotika och prostitution, men de senare åren har jag varit på något som kallas för Swedish Cybercrime Center, vilket är utredning av kvalificerade cyberbrott. Tänk på tolken bara. Jag måste bara tillägga, i och med att jag förstår båda språken så stör det mig lite grann. Så att det är därför jag överröstar, men jag försöker koncentrera mig på svenska. Tänk bara på att... Du tänkte på tempot kanske? Tempot. Mm. Absolut. Och SC3 och därefter så har jag varit på krigsbrottsenheten på NOA. Just nu är jag tillförordnad gruppchef i Uppsala, region mitt. Mm. Och du har ju arbetat, nämnde du, på krigsbrottsenheten. Och du har också arbetat med den utredningen som vi prövar här. Stämmer. Kan du beskriva dina arbetsuppgifter i den utredningen? I och med att jag pratar språket så blev det så att jag fick hjälpa till och på åklagarens direktiv läsa igenom skrifter där vittnen har pekat ut vissa kapitel i vissa böcker eller skrivelser. För att kunna markera vilka delar av det här som skulle skickas till översättning, bland annat. Jag har även varit behjälplig att gå igenom misstänkts telefon, eftersom jag kan både läsa och skriva. Och telefonen innehöll enbart saker på persiska, eller mestadels saker på persiska. Därutöver så har jag varit behjälplig i samband med den misstänkt när jag ska träffa ambassadpersonalen eller sina anhöriga. Antingen träffa eller ha samtal, kommunikation med dem på distans där jag har varit övervakad. I och med att den misstänkt har haft restriktioner. Det är i grova drag det jag har gjort i ärendet. Mm. Vi kan ta så att säga bit för bit, så ställer jag bara några kontrollfrågor. Ja. Om vi bara börjar med det du nämnde, att du har översatt delar ur rapporter eller böcker. Hur har det urvalet gått till? Det har alltid varit direktiv från åklagarkammaren, där man har direktivet kunnat ha varit olika, alltså läs igenom viss kapitel eller läs igenom böcker eller skrifter för att se ifall det finns någonting nämnt för brottsdatumet som var 1367 och brottsplatsen som var Gardasch. Och det har ibland varit med bakgrund av vittnesförhör där vittnen har pekat att vi har skrivit om de här grejerna i det kapitlet och på den sidan och så vidare. Okej, så att du har så att säga fått direktiv om vilka avsnitt som du ska läsa. Och så har du läst dem. Och hur har du återkopplat till åklagaren vad det är du har läst? Det har antingen varit promemoria eller så har vi märkt de sidorna för att skickas till översättning. Och då till någon annan som översätter än du, förstår jag det som? Ja, jag har inte översatt någonting i ärendet skriftligt så att säga, som, i och med att jag inte är auktoriserad översättare. Nej. Det har gått till en översättarfirma. Och sen nämnde du ju att du hade gjort en undersökning av Hamid Nouris telefon. Ja. Kan du bara lite kort, vi ska inte fördjupa oss i det, men lite kort beskriva
vad det var du gjorde? Det finns ju mjukvara där man får en avspegling av telefonen så att man sitter inte fysiskt med telefonen i handen. Som kallas för en tömning på fackspråk. Och där är det indelad i den här mjukvaran. Textmeddelande, bilder, filmer, ljudinspelningar, mail och så vidare. Där man går igenom det och där återigen på åklagarens direktiv har jag fått titta igenom telefonen för att hitta saker och ting som rör utredningen. Okej. Sen pratade vi om, eller du nämnde att du hade varit med vid något förhör. Var det så? Stämmer bra. Ja. Har du någon gång varit förhörsledare? Vi var två stycken under det förhöret och jag var biträdande i det förhöret. Och det förhöret rörde de PM som jag har skrivit angående Hamid Noris telefon. Och i och med att jag hade kompetensen, dels tekniskt och språket, så fick jag följa med för att kunna visa de utskrifter som fanns, kunna läsa det och hålla ett förhör. Var behjälplig. Och vem hölls förhöret med? Det var jag och en kollega som heter Martin Stein som höll förhör med Hamid Nouri. Med Hamid Nouri, okej. Okay. Har du varit med och hållit några andra förhör? Det har ju hållits väldigt många förhör i den här utredningen. Jag tror att jag har suttit vid något förhör som förhörsvittne i samband med förhören i Albanien med vittnen eller målsägande. Okej. Okay. En eller två, jag minns inte på rak arm hur många sådana. Upprepa gärna det sista du sa. Jag har suttit med som förhörsvittne. Under förhören som hölls i Albanien eller med folk i Albanien. Men max eller en eller två. En eller två förhör. Så om jag summerar då så har du varit med vid ett förhör med Hamid Nouri. Stämmer. Och ett eller två förhör med, som jag minns det, målsägare var det i Albanien, va? Jag minns inte om det var vittnen eller målsägande. De här förhören fortlöpte under några dagar. Ja. Så att det var väldigt högtryck på gruppen. Så att då fick man vara med. Jag förstår. Mm. Men sammantaget tre förhör då? Stämmer. Ja. Men har du då, för du beskrev att du hade haft andra kontakter med Hamid Nouri. Utöver det du nu har berättat om förhör. Vad har det varit för kontakter? Det har varit isoleringsbrytande kontakter kan man säga. Hamid har ju suttit länge. Han har ingen möjlighet att prata med någon. Och Hamid ville gärna träffa både ambassaden, iranska ambassaden och ringa sina anhöriga varje vecka. Arbetsbelastningen var så hög så att det kunde inte vi tillgodose. Och vi kom överens om att man skulle få ringa ett samtal eller träffa ambassaden en vecka. Och påföljande vecka ringa familjen. Så varannan vecka, en gång i veckan, har det varit isoleringsbrytande. Där jag har deltagit som övervakare av samtal med ambassaden, Hamid Nouri, eller när Hamid Nouri har kontaktat sina anhöriga. Okej. Okay. Så när du säger isoleringsbrytande möten, menar du då att du har varit närvarande när Hamid Nouri har träffat så att säga andra personer? Stämmer. Okej. Okay. Och när han har kommunicerat med sina anhöriga, hur har det gått till? Är det per telefon eller hur är du med i det? Fåtal gånger har det varit fysiska träffar. Det har varit i slutet av tingsrättsförhandlingen. Men i och med att anhöriga inte bor i Sverige så har det till 90% varit via kontakt via telefon. Och då är det rutinen att kriminalvården ringer ut samtalet. Men av någon konstig anledning så gick det inte att ringa samtal till Iran. Vi försökte flertalet gånger men det gick inte igenom. Och då har jag tagit kontakt med tjänstemobilen via WhatsApp till Hamids antingen fru eller barn.
där man har kunnat prata med varandra. Okej. Har du utöver att du har varit närvarande vid de här tillfällena haft några kontakter så att säga på tu man hand med Hamid Nouri? Jag har vid de tillfällen som Hamid har pratat med sin familj och varit vädjande mot mig att jag ska stanna kvar. Han har behov av att prata. Varit honom behjälplig att fylla i ansökningar för att han ska få diverse grejer från kriminalvården. Det kan ha rört sig om att han vill träffa en optiker. Han vill få reda på bönetider. Han ville ha någon sax, en hårtrimmer. Och han har haft svårt att kommunicera sig. Så ibland har jag stannat 5-10 minuter efter för att han ska få prata av sig eller att jag ska hjälpa till att fylla i. Jag har även varit behjälplig försvaret vid något tillfälle för att prata med Hamid och meddela att de skulle komma en viss tid för att det skulle vara för krångligt och fixa en tolk. Någon gång har jag väl varit upp och lämnat böcker eller tagit tillbaka böcker som ingår i förundersökningen med Hamid. Och har du då stannat och pratat några minuter? Ja. Okay. Har du vid något tillfälle behövt klargöra varför du är där, så att säga? Nej, jag har varit väldigt noga att tala om dels under de här övervakade träffarna att det som sägs här har jag mandat att avbryta. Jag har vid något tillfälle brutit kontakten mellan ambassaden och Hamid där jag tyckte att man pratade om förundersökningen. Jag har även meddelat Hamid och anhöriga att det som sägs under de här förhören, om det är så att det är av intresse för förundersökningen så kommer jag föra det vidare till åklagaren att jag har skyldighet att föra det vidare. Jag vet inte om det var svar på frågan. Mm. Kan det vara så, och du kan ju inte veta hur Hamid Nouri har uppfattat det, men kan det vara så att Hamid Nouri någon gång skulle ha uppfattat att du har varit där i någon annan egenskap än polis? Nej, jag har gjort väldigt klart för både Hamid och hans anhöriga att jag är polis. Ungefär hälften av gångerna vi har träffats har jag varit klädd som jag är idag. Så det kan inte ha undgått, tycker jag, någon att förstå att jag är polis. Ja. Så vitt du bedömer så har det inte varit någon oklarhet? Jag har varit väldigt tydlig och jag har varit väldigt klar om vad min roll är. Och jag har varit väldigt tydlig att jag kan inte vara dömande utan jag är en utredande polis och jag tar inte sida vänster eller höger utan jag är där för att hjälpa honom i stort sett. Ja, faktiskt för att jag är okunnig och av viss nyfikenhet. Hur många är det som talar farsi så att säga i Hamid Nouris miljö under de åren som du har varit involverad i utredningen? Från polisens sida så är det enbart jag. Jag kan inte svara med 100% säkerhet men jag tror att någon på kriminalvården pratade farsi som jobbade någon viss skiftgång. Hamid sa någon gång att han hade pratat farsi med någon. Men okay. Ingen annan. Vad jag vet. Sen slutligen så är det ju så att du har ju skrivit i ditt PM och vi vet ju att du har en släkting som har varit berörd av händelserna i Iran under 80-talet. Kan du berätta om det? Ja, det är en farbror till mig som blev avrättad 64 eller 65, oklart, i vad jag vet och har fått veta i Evinfängelset. Och det är på grund av hans religiösa tro. Han tillhör en religiös minoritet som kallas för Bahá'í. Mm, okay. Och när fick du veta detta? 85 eller 86, när jag var cirka 12 år gammal här i Sverige. Du bodde här i Sverige? Ja. Och hur fick du veta det? Mina föräldrar berättade för mig. Okay. Den här informationen att du har haft den här farbrodern, har du någon gång berättat det för Hamid Nouri? Ja, det gjorde jag.
I sista dagen av rättegången i tingsrätten så berättade jag för honom. Okay. Varför valde du att göra det då? Hamid har frågat hela tiden hur kommer det sig att jag är i Sverige, och jag har sagt till honom att jag ska berätta när rättegången är över. Så det kändes som att det var därför jag berättade på honom sista dagen när rättegången var över. Okay. Och varför ville du vänta tills rättegången var över? För att jag var där och var opartisk. Jag ville inte att någon skulle tro att saker och ting inte är opartisk. Har du berättat om den här farbrodern för din chef eller dina kollegor inom polisen? Absolut. Har du berättat det för åklagaren? Minns inte, men jag tror det. Jag minns faktiskt inte. Nej. Då så. Då har jag inga fler frågor. Tack. Du sa att du trodde att farbrodern hade avrättat 1364-1365. Då har vi inget. Nej, tack så mycket. Tack. Är det något målsägande beträde som har någon fråga? Nej, tack, inte jag. Advokaten Louis. Hej. Jag undrar bara över en sak, och det är hur det kom sig att du medverkade i den här dokumentären. Jag fick frågan av min närmaste chef om jag kunde medverka. Enklare än så är inte svaret faktiskt. Och jag tyckte att det var okej att medverka. Det är Kalla fakta, det är betrodd dokumentärskapare, så därför. Okej, så det var din chef, och inte, de har inte kontaktat dig direkt, utan det går via din chef? Min chef har fått frågan, och hon frågade om jag kunde delta, och jag svarade ja. Okej. Så då är det din chef som har gjort en lämplighetsbedömning, för den här rättegången var inte avslutad då? Jag utgår från att det var okej, i och med att frågan kom till mig. Okej. Ja, nej, det var min enda fråga. Tack. Någon av försvararna? Ja, tack. Jag har någon fråga. Hej, Omid. Hej, Hanna. Jag är ju Hamid Noris försvarare, som du vet. Den här rättegången i tingsrätten, satt du med under den? Inte delar av den satt jag med. Hur många gånger skulle du uppskatta? Oj, kanske 3-4 gånger. Mm. De här besöken hos Hamid Nouri, det var vid flera tillfällen, inte vid enstaka besöket, av flera tillfällen som du har varit hos honom. Stämmer. Mm. När var du där senaste gången? Som jag minns så är det tingsrättsförhandlingen när den var avslutad, vad jag minns. Sista dagen? Ja, efter avslutad tingsrättsförhandling. Mm. Hur ofta skulle du säga att ni har pratat i telefon, du och Hamid Nouri? Svårt att bedöma. Hamid brukar ringa mig minst en gång i veckan, vissa tider, och vissa tider ännu mindre, vissa tider ännu mer. Hur långa samtal ungefär hade ni då? Det är olika från olika till olika gång. Det kan ha varit 5 minuter för att jag jobbade, jag inte hade tid. Det kunde ha varit längre än halvtimme för att jag kände att han hade behov av att prata. Mm. Har du berättat om samtliga de här besöken och samtalen för åklagarna? Besöken har ju loggats i kriminalvårdens logga. Vissa av dem har vi skrivit i en Excel-fil som är ärendeloggen. Besöken som jag hade, fysiska besöken, var ju godkända av åklagaren, i och med att det var godkända samtal. Vi hade en diskussion med åklagarna i början av ärendet där vi kom fram till att Hamid skulle få ringa anhöriga en gång ena veckan och träffa ambassaden den andra veckan. Så varje besök var inte meddelats, men det var i konsensus. Man visste att det pågick. Och när det gäller de här telefonsamtalen som du har haft med Hamid Nouri, har du rapporterat det till åklagare? Mig vetligen inte rapporterat till åklagaren. Det är alltid Hamid Nouri som har ringt upp mig. Och när telefonen ringer så kommer det från kriminalvårdens
växel. Och då är det en person som undrar om man kan prata med det Hamid som ringer. Så att jag har inte vetat varenda gång det ringer att det är Hamid som ringer. Det finns ju andra som ringer från kriminalvården. Mm. Så nej, jag har inte meddelat varje sån samtal till åklagaren. Nej, inte sen i efterhand också heller. Efter själva samtalet menar jag. Det har inte rapporterats i efterhand heller. Det har inte rapporterats i efterhand, nej. Men jag talar om för min närmaste chef att Hamid brukar ringa mig. Vad heter den närmaste chefen? Patricia. Du, de här kontakterna med Hamid Nouri, har de enligt din uppfattning skett som egenskap av tjänsteman eller privatperson? Det har skett 100% i egenskap av tjänsteman. Har du någon gång fått frågan från åklagaren eller har man från åklagarsidan uppmanat dig att dokumentera kontakterna? Mig veteligen så nej, eftersom det är rutinmässigt när man övervakar ett möte där det finns restriktioner så har vi hittills aldrig skrivit någonting vad det gäller det, så nej. Informerade du försvararna i samband med de här kontakterna? Ibland ja. När de ringde och frågade, när de behövde komma i kontakt med Hamid eller om det var någonting, då kunde jag säga att ja, jag ska träffa honom kommande vecka. Men inte på eget initiativ alltså? Nej. Nej. När avslutades ditt arbete med den här utredningen? Det var väl i stort sett i slutet, alltså vid sista tingsrättsförhandlingsdagen. Jag bytte tjänst 2023 januari. Så fram till det var jag placerad på krigsbrott och har berört utredningen kanske. Någonting fram till att jag avslutade min tjänstgöring där eller tillfälligt placerad i region mitt. Ni pratade lite grann om han ville ha hjälp med lite hemställan om att få ta in saker som jag förstår det, någon slags och allt för nu. Pratar ni politik någon gång? Jag har inte pratat politik med Hamid. Hamid har pratat, jag minns inte alls allt vad Hamid har pratat. Jag minns inte alls allt vad Hamid har pratat med mig. Men kan det ha varit så att ni har berört politik när ni har pratat? Vet inte, jag kan inte säga med 100% säkerhet. Han pratar om hans barndom, hans anhöriga och för det mesta, i och med att jag jobbar samtidigt som han ringde, brukar jag ha telefonen vid sidan om så att han skulle få prata av sig. Nej, jag är nöjd så. Tack. Okej, tack för det. Ingen ytterligare fråga? I så fall är förhöret avslutat. Ursäkta, ordförande. Jag vet att... Ja, varsågod för svaret. Tack så mycket, ordförande. Ja, Eduardo, kan du berätta kort lite om dig själv? Ja, självfallet. Kan du berätta lite om dig själv, din bakgrund? Ja, visst. Soy jurista, tengo un máster en derecho penal internacional y europeo. Jag är jurist och har en master inom folkrätten och internationell straffrätt och europeisk straffrätt. Trabajo actualmente como investigador en un instituto que se llama INEPA. Och jag arbetar just nu som forskare för ett institut i Mexiko som heter INEPA. Y en el pasado, además de mi trabajo como académico, también he sido experto legal en la Academia de los Principios de Nuremberg. Och förutom detta så har jag också varit första juridiska handläggare och forskare för akademin för Nuremberg principer. Och jag har haft andra roller som expert, juridisk expert och har gett ut rättsdokument och publicerat i tidskrifter. Que están relacionadas con el tema de este juicio.
som med teman som har bärning på den här rättegången. Och hur kom det sig att du kom i kontakt med den här rättegången då? A partir del año 2018 conocí a Heibatola Naibahimanesh. Heibatola Naibahimanesh är en person som jag lärde känna 2018 i Iran. Y a partir de nuestra colaboración académica en distintos momentos. Och utifrån vårt akademiska samarbete under olika skeden. Tuve la posibilidad de ayudarle a él como experto legal en los temas que estaba trabajando en relación al derecho penal internacional. Har jag haft tillfälle att bistå honom och hjälpa honom i saker som har med internationella straffrätt. Mm. Så att ni träffade 2018, det var före det här ärendet aktualiserades. Sí, por supuesto. Nos conocimos en La Haya, en una conferencia. Ja, det stämmer. Vi träffades på i Haag under en konferens. Organizada por otro colega en común español. Som organiserades av en annan gemensam. För oss gemensam kollega, en spanjor. Y en ese momento yo participé en esa conferencia en uno de mis roles o en el rol que tenía en ese momento en la Academia de los Principios de Nuremberg. Och jag var med i den konferensen i den rollen som jag då hade inom Nuremberg Akademin. Och vad var det för konferens? Era una conferencia difícil de traducir. Det handlade om en konferens som jag vet är svårt att översätta. Kan tolken prata mot micken i svaren istället så kommer ljudet in bättre. Inte detaljerat. Om tolken vänder sig mot mikrofonen när du tolkar och inte mot försvararen så kommer ljudet bättre för oss som sitter långt bort. Alltså det var du, det när du pratade svenska. Ja, men han måste tolka. Ja, jag förstår. Det som sagt. Ja. Ett problem kan vara att tolken skymmer sikten för den som ställer frågorna direkt i vittnet. Så där har jag backat lite. Men jag ska prata högre då i så fall. För mig kan du flytta fram lite. Vad gör du? Tack. Ja, berätta mer om den här konferensen. El nombre de la conferencia era la Semana Polifónica del Derecho Internacional. Den polifoniska veckan för internationell rätt. En ese momento yo era parte de la organización. Och då var jag en del, då var jag en del av organisationen utifrån eller från Nuremberg Akademin. Och vi har åklagarna skickat in här en handling om en konferens där du har deltagit. Och där det står att du är juridisk rådgivare för Aminouris familj. Har du några kommentarer kring det? He participado en varias conferencias en Irán, como dije antes. Jag har deltagit i flera konferenser i Iran, som jag precis förklarat tidigare. En la universidad del profesor Naibahimanesh. Hos Naibahimanesh professor i hans universitet. No solo en la conferencia sobre el señor Nuri. Och inte enbart i den konferensen som gällde herr Nuri. No, también en otras conferencias con estudiantes de derecho iraníes. Utan även i andra konferenser där iranska studenter, iranier och studenter från universitetet har deltagit för juridiska fakulteten. Y en distintas capacidades. Och i olika egenskap. Como asesor de la Academia de los Principios de Nuremberg. Dels
på ett personligt yrkesplan så att säga, men också som representant för Nuremberg Akademin. Ja, det här att, det att du har varit juridisk rådgivare eller expert eller vad du kallar det för familjen, stämmer det? Bueno, en realidad, para ser más preciso, mi trabajo es directamente con el profesor Nalan Dimanesh, por eso hace la introducción anterior. Alltså för att vara mer precis, det med mitt samarbete har varit direkt med professor Nadam Nimadesh. Ja. Så därför förklarade jag innan vad samarbetet gick ut på. Mitt arbete principalt se relaciona a ser experto legal y ayudarlo a trabajar en los temas de mi especialidad. Och det handlade då om min specialitet, alltså som expert sakkunnig och leda honom i de bitarna som handlar om internationell straffrätt. Ja. I det här målet är du åberopad som sakkunnig rörande fängelsestrukturen i Iran. Kan du beskriva lite din kompetens på det området? El tema de las cárceles y fundamentalmente el trabajo en las cárceles. Temat som rör fängelserna och det arbetet som sker i de fängelserna. Comenzó para mí a partir del año 2011 en Argentina. Det arbete som för mig inleddes i Argentina 2011. No solo he sido parte del comité para la prevención de la tortura de la provincia de Mendoza. Jag har inte bara varit medlem i kommittén för prevention av tortyr i Mendoza, sino que también he tenido la posibilidad de visitar cárceles y ver las condiciones de detención en distintos lugares. Utan jag har också haft möjlighet att besöka olika fängelser på olika delar av världen och se hur villkoren och omständigheterna ser ut i de här fängelserna. Y en el caso específico del derecho penal internacional también hay muchas sentencias y muchos casos interesantes para analizar. Och inom internationell straffrätt så finns ju redan väldigt många utslag och domar som är intressanta och som kräver en analys. Sobre mi tema principal que es las formas de participación en el delito. Som är liksom min huvudtema som är de olika delar som handlar om delaktighet i en brottshandling. Y a partir de los hechos de en mi país en los 70. Och utifrån liksom händelserna i mitt eget hemland under 70-talet. Donde también tenemos ejemplos para analizar la situación de las cárceles. Där vi också har exempel för att kunna analysera situationen i fängelserna. He ido viendo otros casos y analizando casos puntuales en distintos lugares del mundo. Utifrån det så har jag kunnat studera olika företeelser liksom i som gäller fängelserna i olika delar av världen. Lo cual incluye lo que ocurrió a partir de 1979 en Irán y en la región de Asia de la que estamos hablando. Och vilket då ger med sig att det här, i det här ingår händelserna i 1979 i Iran och Asien, den delen av världen. Och du har ju fått det här uppdraget då om fängelsestrukturen i Iran. Kan du med egna ord berätta lite om vi går tillbaka till den här tiden då, det nämndes för 1979 här. Tenemos que hacer un análisis o una introducción histórica para entender
Jag tror att vi måste analysera det, göra en historisk inledning för att kunna förstå vad det handlar om. A partir de 1979 con la caída del régimen anterior al régimen de la Ayatollah Khomeini. Alltså från 1979 processen efter att regimen som företräder Khomeini föll. Produce un quiebre institucional que tiene que ser reparado a partir de la nueva realidad en la que estaba el Estado y el territorio de lo que hoy conocemos como la República Islámica de Irán. Där sker ett brott och någonting måste byggas upp på nytt, så att säga, i den här som vi idag känner till som den islamiska republiken i Iran. Por supuesto que eso necesitaba para empezar un cambio constitucional que se produce en el mismo año 1979. Såklart detta kräver en institutionell institutionell och konstitutionell. En institutionell eller konstitutionell grundförändring som startas då från grunden. Que reemplazara la constitución de 1906. Som skulle ersätta grundlagen från 1906. Que tenía como centro del poder a la familia del Shah. Som hade som maktcentrum Shahs egen familj. Det släkt. La doctrina del Velayate Taqif. Så doktrinen som fördes av Ayatollah Fakid. Que es básicamente la estructura de los juristas o el conocimiento de los juristas guiando el resto de las decisiones del Estado. Som är strukturen som ser till att det är juristerna som leder de övriga strukturerna i staten. Organiza el Estado en manera de dividir las funciones. Organiserar staten på det sättet att man fördelar funktionerna inom staten. Dividiéndolas como las funciones ejecutiva, judicial y och fördelar dem mellan den ejecutiva exekutiv i den juridiska delen, judicial y parlamentaria. Och den parlamentariska. Det är en maktfördelning. Una división de poderes o una división de funciones. Maktfördelning eller funktionsfördelningen också för den delen. Okej, fortsätt. Bajo la guía del líder religioso del Umam. Under ledningen av Umam, som är den religiösa ledaren. Mm. En esta división de poderes se generan también algunos actos aprobados por el parlamento. I den här maktfördelningen så finns det också vissa delar som parlamentet godkänner. Una de esas leyes que controla el sistema carcelario. En utav de här lagarna som har till syfte att kontrollera fängelsesystemet. Es la que define el Consejo Controlador de las Prisiones del 26 de enero de 1986. Det är den som reglerar fängelserna enligt modell som börjar gälla 26 januari 86. Y en esta ley se encuentran cuáles son las normas. Och i den här lagen hittar man vilka normer que se aplicaron en el verano de 1988. Vilka normer då som sen lämpas under sommaren 1988. Y que organizaban el trabajo de los guardias y las personas en la prisión. Och som reglerade
arbetet för vakterna, fängelsevakterna inom fängelserna. Ja, och kan du säga något om fängelsestrukturen i Rayer Shar under den här aktuella tiden? Bueno, el primecrime.se era como dije hace un momento. Ja, det här arbetet bedrevs, som jag sa för en stund sedan. Con un responsable, con un responsable de la prisión. Med en person som var ansvarig för fängelset. Que organizaba el trabajo de los guardias y las funciones que ellos iban a cumplir. Som hade till uppgift att organisera arbetet för vakterna och vilka funktioner de hade inom fängelserna. No solo dentro de la función administrativa. Och då gällde det inte bara de administrativa uppgifterna. Sino de la relación administrativa con aquellos órganos de la función judicial que estaban en las prisiones. Utan också en administrativ hantering i kontakten men med den juridiska delen för den funktionen som fängelset hade. Hablar de la estructura precisa de cada una de las prisiones. Att prata med exakthet om vilken struktur var och en av de här fängelserna hade. Complejo porque es difícil encontrar documentos que sean consistentes sobre el trabajo en todas las prisiones. Är mycket komplex därför att det är jättesvårt att hitta dokumentation, handlingar som beskriver liksom i detalj hur de här fängelserna fungerade. Pero aparentemente por lo que yo he podido ver habían tres grados de responsabilidad dentro del trabajo de la prisión. Men enligt vad jag kunde se så fanns det tre nivåer av ansvar inom de här fängelserna som jag har kunnat studera. Esto lo he aprendido a través de una entrevista puntual sobre una persona que trabajaba en esta prisión. Och det har jag kunnat lära mig genom att jag hade möjlighet vid ett tillfälle att intervjua en av de här personerna som har arbetat direkt inom i en sådan fängelse. Y podemos entender que estaba la cabeza de la prisión, supervisores y después guardias. Och vad vi såg är att det finns tre strukturer, en chef för fängelset och övervakarna så att säga och sen fanns vakterna på fängelset. Pero con la claridad de que es muy complejo a ciencia cierta tener una versión corroborada de esto y sobre todo atendiendo. Ja, men man ska ha i åtanke att det är väldigt väldigt svårt att få en bekräftad uppgift eller information om det här. Atendiendo a el periodo histórico del que estamos hablando y la falta de documentación. När man tänker på den här historiska perioden som vi talar om och bristen på dokument. Och vad är det för källor du har använt utöver att du har gjort intervju här med? Se podido valer, digamos, a la hora de hacer esta entrevista. Principalmente dos fuentes, una académica y otra la entrevista. Ja, det är först två källor. Först en akademisk källa och sen en själva intervju. Ja, men vi tar akademiska källorna först. ¿Y cuál es la fuente de carácter académico? Bueno, puedo presentar una lista escrita, pero voy a elegir una serie de publicaciones que tienen base o que sirven como base para mi investigación. Ja, jag skulle kunna lägga fram en lista, en skriven lista, men jag ska välja ut en del publikationer, papers som har varit grund för min forskning. Ja, gör det. Si. En persa, Mahmoud Beyji de 2017. På persiska har vi Mahmoud Beyji 2017. Sayed Ibrahim Qutsi de 2007.
Sayed Ibrahim Kwatsi, 2007. Y finalmente, dos autores, Milani y Paye Gazzani, de 2017. Och till slut två författare, Milani y Paye Gazzani, 2017. El trabajo sobre sociológico. Repita, los dos. De los últimos dos autores, por favor. Disculpas por la pronunciación, pero son complejas para mí. Ni får ursäkta uttalet, men det är ganska svårt för mig. Ja, det går jättebra. Milani Paye Gazzani. Milani. Milani i Rai Paye. Paye Gazzani. Paye med P-A-Y-E. 2017. Finalmente el trabajo sociológico y esto tiene relación con las entrevistas de Shirin Saidi de 2022. Och Shirin Saidis arbete från 2022, sociologiskt arbete med de intervjuerna. Junto con estas fuentes hay una fuente de entrevistas con algunas personas de que vivieron en ese periodo. Förutom de intervjuerna finns det en källa som är intervjuserie med flera personer som levde på den tiden under den här tidsperioden. A quien tuve la posibilidad no solo de entregarles el cuestionario que había armado. Jag hade inte bara fick inte bara tillfälle att överlämna själva listan på frågor som jag hade gjort utan sino que también tuve el apoyo del profesor Nayani Manesh y de sus estudiantes para la traducción del persa al inglés. Utan jag fick också hjälp av professor Nayadin Manesh att översätta det här från persiska till engelska. Y una cosa más que es importante. En sak till som är viktig här. Tuve la oportunidad de empezar a estudiar Islam y derecho penal internacional a través de una publicación de 2018. Jag fick också möjlighet att börja studera islam och internationell straffrätt genom en publikation från 2018. Que realizamos con la Academia de los Principios de Nuremberg. Som vi arbetade som vi gjorde tillsammans med Akademin för Nürnbergs principerna. Analizando cuál era el rol de la religión y el derecho penal y su relación con el derecho penal internacional actualmente. Och där vi analyserade vad det var för samband mellan religionen och internationell straffrätt nu, alltså i dagsläget. Okej. Och om du då går, nu har du berättat om bakgrunden och utöver det var det också en intervju, men kan du då beskriva de olika rollerna i fängelsesystemet på till exempel då Rajer Shah? Las funciones establecidas en la ley que referí de 1986 sobre la administración de prisiones. Rollerna i lagtexten som jag nämnde, alltså det är motsvarande då reglerna i lagen om fängelse från 1986. Hablaban sobre las funciones de la administración de la justicia, de la administración de la prisión. Pratar om de olika rollerna som i fängelseadministrationen och hur man ska kunna verkställa de här domarna som har fastställts i domstolarna. Om jag får en dadjar, vad har den för funktion? Vad är en dadjar? En dadjar en... Me gustaría ir un paso antes de ir a hablar de un dadjar.
ända där, alltså, jag skulle vilja ta ett steg tillbaka innan jag börjar prata om funktionerna som en dadjar har. Solo para responder la pregunta veloz, un dadjar es un asistente del fiscal. För att ge ett snabbt svar kan jag för sig säga att en dadjar är en assistent till åklagaren. Pero un paso atrás es hablar de cuáles eran las funciones administrativas dentro de la prisión. Men om vi går ett steg tillbaka så kan vi prata om de olika administrativa funktionerna som fanns i fängelserna. En primer momento era precisamente que la prisión funcionara de manera organizada con todo lo que implica un establecimiento penal. Ja, alltså först var det ju, i första fas var det ju att fängelset skulle fungera som fängelse med allt som har med fängelse att göra. Y también la preparación de algunos lugares específicos para oficinas para otros funcionarios que no eran funcionarios de la prisión puntualmente. Och man skulle också förbereda vissa andra utrymmen, alltså till exempel kontor för olika tjänstemän som inte var så att säga tjänstemän på fängelse direkt. Y una de esas oficinas era la oficina del asistente del fiscal. Och ett av de här kontoren var åklagarassistentens kontor. Dentro de los asistentes del fiscal encontramos cinco funciones. Om vi går in på de olika funktionerna som åklagarassistenterna hade så kan man definiera fem olika funktioner. Una con funciones de investigación. Undersökning eller förundersökningsfunktionen. Una persona controlando las investigaciones hechas por otros colegas. En person som kontrollerade de undersökningar som andra kollegor hade gjort. Uno en la ejecución de las penas. En som arbetade med alltså, verkställandet av domar. Uno supervisando el funcionamiento de la prisión. Och en som övervakade fängelsets funktion, hur fängelset skötsel. Y uno que podía funcionar como representante del fiscal en juicio. Och en som kunde verka som representant för åklagaren på rättegångar. Con una salvedad, esos son los tipos de dadjar. Och det finns ett undantag här. Det här är de typerna av dadjar. Pero por mis estudios y lo que he podido encontrar en la prisión que estamos analizando, en el momento histórico en el que nosotros estamos analizando, había un solo dadjar para todas las funciones. Men, alltså i mina studier och vad jag har kommit fram till i mina studier om det här specifika fängelset som vi pratar om i den här, under den här tidsperioden så fanns det bara en dadjar som fyllde alla de här funktionerna. Mm. Okay. Och om man är assistent till en dadjar, vad är det för funktion? På svenska, assistent till biträdande åklagare. Alltså. Asistente. En español podemos hacer una diferencia entre asistente y secretario. Och på spanska skulle man kunna göra en distinktion mellan assistent och sekreterare. Y la diferencia puede residir en que uno es un título con el que se trabaja y otro es simplemente una función de asistencia. Och då skulle man kunna säga att det ena är en titel som man, alltså, den titel man har när man arbetar och det andra är en funktion, alltså man assisterar. Det är en funktion. Por lo cual si en ese momento teníamos un asistente del fiscal que tenía muchas funciones.
Okej, okay. Om vi då vid den här tidpunkten hade en åklagarassistent som hade flera olika uppgifter då. El asistente del asistente no solo cumplía funciones que lo excedían, sino que simplemente respondía a la necesidad del momento de lo que el DATJAR podría necesitar. Så assistentens assistent så att säga uppfyllde inte bara de funktioner som krävdes utan det som assistenten, det vill säga dadiären, behövde i stunden. Mm. Och den här... Ursäkta, vi gör så att vi tar bara 2 minuters paus så att tolkarna får lite andhämtning. Sitt kvar bara. Mm. Varsågod för svaret. Tack så mycket. Ja, sista frågan tror jag var det assistenten till assistenten. En pastor, vad har den för funktion? Un pastor precisamente es un guardia. La traducción que yo he encontrado es que es el equivalente al que a la persona que estaba encargada de trabajar en la prisión y de, bueno, estar con las personas detenidas ahí. En pastar är direkt en vakt. Det stämmer med en vakt. Det motsvarar en vakt som person som jobbar på fängelset och är ansvarig för personerna som sitter där. Mm. Kan en... assistenten till biträdande åklagaren arbetar med sådana uppgifter. Menar du om det är en pastor som kunde få den arbetsuppgiften. Ja, egentligen mer tvärtom. Om en assistent till dadiären, alltså assistent till biträdande åklagaren, kan utföra sådana funktioner också. Som pastor. Ja. Ja. Pero yo diría que los pastor eran o funcionaban como asistente del asistente. Pastar eran asistente del dadiar. Yo trabajaban constantemente con el dadiar. Jag skulle mer, ja, det skulle de kunna göra i för sig, men jag skulle mer lägga fram det som att en pastar var assistenten till biträdande assistenten, det vill säga dadiarens assistent och de jobbade med dadiaren. Okej. Okay. Vi byter här och ställer frågor om en kommitté som fanns på fängelset. Vad kan du berätta om den? Puedo empezar por hablar de lo que ocurrió a partir de 1979. Då kan jag börja med att förklara eller berätta om vad som hände efter 1979. Mm. Como expliqué antes, el quiebre institucional de la revolución hizo que el país necesitara soluciones diferentes. Som jag sa tidigare, så att institutionernas upplösning gav följden att landet behövde ju annorlunda myndigheter och institutioner. Tenemos que entender no solo el periodo histórico en Irán, sino el periódico histórico, el periódico histórico mundial. Vi måste ha i åtanke inte bara den iranska historiska processen under de åren utan globalt, alltså hela världen. El Ayatollah Khomeini en París, donde pasó sus últimos meses antes de volver a Teherán. Alltså Khomeini var i Paris de sista månaderna innan han återvände till Iran. Era visto como uno de los líderes contrarios a los órdenes imperantes de la época. Han ansågs ju vara en ledare som var emot den rådande maktförhållanden som fanns då.
Y si vemos lo que ocurría en Irán en ese mismo periodo, mientras él estaba organizando políticamente lo que vendría con la revolución. Och om man tittar på vad som hände i Iran just då, alltså medans han organiserade det här motståndet och det som skulle komma efter iranska revolutionen. En su llegada a Irán tuvo que tomar ciertas decisiones y organizar este tipo de comités para pacificar los ánimos de la sociedad iraní en ese momento. Så när han kom till Iran så fick han organisera och organisera upp såna här kommittén för att lugna ner stämningen i Iran som fanns då. En este sentido recomiendo la visita de la profesora Louise Malinder. Och jag rekommenderar professor Louise Malinders from the Queen's University of Belfast. Från drottningens universitet i Belfast, Belfastuniversitetet, hennes besök. Donde habla de la función de el de la función que tiene en un momento determinado de una sociedad bajar las penas y tratar de encontrar un camino de pacificación luego de un momento turbulento. Som pratar mycket om det här verktyget, alltså att reducera straffsatserna eller de utdömda straffen i en väldigt turbulent situation i ett samhälle vid ett visst givet tillfälle och fördelarna med det. A partir de 1979 se establecen los comités para analizar las penas de algunas personas que habían sido juzgadas y condenadas. Och efter 1979 så organiseras de här kommittéerna för att man ska gå igenom och analysera de domar som har vunnit laga kraft som gällde då vissa personer. Estos comités que en un principio a partir de 1980 fundamentalmente eran integrados por jueces. Och de här kommittéerna som särskilt då ungefär efter 1980 alltså där det var domare som ingick i de här, framförallt domare som ingick i de här kommittéerna. Y designados directamente por el Ayatollah Khomeini. De var utnämnda direkt av Ayatollah Khomeini. A partir del año 1985 tienen un pequeño cambio en el en sus miembros. Från 1985 så sker en liten förändring när det gäller medlemmarna i de här. Y en ese siempre designados por el Ayatollah Khomeini. Men fortfarande ständigt utnämnda av Ayatollah Khomeini. Fueron integrados por miembros del Ministerio de Inteligencia. Och då tar man också in medlemmar från alltså underrättelsetjänstdepartementet. La oficina del fiscal. Åklagarens kontor eller y un representante de los jueces. Och en representant från domarna. Mm. Okay. Esto en algún momento también la designación tuvo un pequeño cambio. Och utnämningen av de här posterna förändrades också lite vid ett tillfälle. Porque si bien el líder supremo era el Ayatollah Khomeini. Och den högsta ledaren var fortfarande då Ayatollah Khomeini. El Ayatollah Montazeri. Men Ayatollah Montazeri. También pudo en algún momento proponer miembros para el para los comités de los que estamos hablando. Kunde också vid några tillfällen utnämna personer till den här kommittén som vi pratar om. Mm. Och vad var det för sorts beslut den här kommittén kunde fatta? Qué tipo de resoluciones podía tomar o decisiones podía tomar este comité. Las resoluciones que podía
tomar el comité consistían en mantener o rechazar las decisiones que habían tomado los jueces antes del análisis del comité. Besluten som de kunde besluta om, alltså, var om man skulle avvisa eller så att säga behålla de besluten som hade tagit innan av domarna. Las decisiones que tomaban estos comités consistían también en seleccionar a las personas que podían ir a los comités y que iban a ser hoy que iban a ser entrevistadas para el análisis de su condena. Och kommittén kunde också välja ut de fallen, de personer som man skulle analysera, alltså analysera, gå igenom deras domar. Una vez seleccionadas las personas, ocurría esta entrevista, había una deliberación, la entrevista consistía en lo siguiente. Och när man hade valt ut de här personerna, då kunde man förhöra dem eller göra en intervju med de här personerna. Och sen skulle man kunna, sen överlade man. En el caso de delitos comunes se hablaba de un arrepentimiento de los hechos cometidos. När det gäller vanliga brott så handlar det om att man skulle visa ånger så att säga, för sina handlingar. Y en el caso de actos de terrorismo, och när det var terrorismbrott, se preguntaba al condenado si se arrepentía de los hechos cometidos y si se arrepentía de haber pertenecido a alguna de las organizaciones que actuaron antes y durante la revolución. Och när det gäller terroristbrott så frågar man om man ångrade sina brott och man också avsade sig eller ångrade sin tillhörighet eller medlemskap i de här organisationerna innan eller under, som man varit med innan eller under revolutionen. En completa honestidad, la respuesta era determinante para el futuro de ese condenado. Och det här förvärligt var ju helt avgörande för den här fången eller den dömdes framtid. Si había un arrepentimiento, la condena bajaba o se borraba la condena a muerte. Si no se arrepentía, la condena seguía igual. Om man visade ånger så gick straffet ner, alltså man reducerade straffet eller tog bort dödsdomen. Om man inte visade det, om man inte visade ångrade sig, så var domen kvar som den var. Por esto no quiero hacer ningún juicio de valor sobre lo que ocurría en los comités. Och med det här så vill jag inte på något sätt värdera det arbetet som skedde i kommittéerna. Sino que simplemente ese era el funcionamiento administrativo de una de una estructura creada en un momento determinado de un estado. Utan det här var alltså administrativt hur det fungerade i en myndighet som hade skapats i en viss tid i under den tiden i historien. I en stat. Ja. Du sa att det var kommittén som bestämde vilka som skulle komma till kommittén. De cuáles eran los casos que pasaban al comité para evaluación del comité. Ellos también elegían, digamos. De acuerdo a lo que he podido ver, la elección residía en los miembros del comité y fundamentalmente en lo que la Corte Suprema de Irán en ese momento decidía. Alltså det jag har sett att urvalet gjorde kommittén och också HD bestämde vilka som skulle väljas ut. Una cosa más sobre esto para ser preciso en los términos. Och en sak till för att alltså vara mer precis när det gäller terminologin. Una cosa es tener una decisión
y el poder para tomar una decisión y elegir a una de las personas. En sak är att ha beslutanderätt och kunna välja ut vilka personer det skulle vara. Que residía puntualmente en los miembros del de los comités. Och de hade medlemmarna i kommittén. Que habían recibido ese poder directamente de la Ayatollah. Som hade fått det här mandatet direkt av Ayatollah. Mm. Y otra cosa era la administración de los condenados que administrativamente residía en la prisión. Och en annan sak är alltså det rent administrativa när det gäller fångarna, hur man administrerar det här, och det var ju fängelsets, själva fängelsets kompetens. Jag förstår. Så att kommittén fattade beslut och sen fick vakter och andra se till så att de kom till kommittén. Se encargaban, digamos, de hecho, llevar esta persona al comité. Digamos, sí, el comité decidía y habían personas que se encargaban de ejecutar lo que el comité había decidido. Ja, jo, visst. Så man kan säga att kommittén beslutade och sen var det andra personer som verkställde det kommittén hade beslutat. Ja. Och vilka var då de här medlemmarna i kommittén? Var det ja, vilka var det? La que hacía parte del comité. Lo repito lo anterior, depende de la época de la que estemos hablando. Jag upprepar det så tidigare, det beror på vilken tidsperiod vi pratar. Vi pratar om den här perioden. Primero, pero uso esa pregunta es interesante para diferenciar los jueces hasta 1985. För att den frågan är viktig, för att det blir en förändring i domarkåren efter 85. Y a partir de 1985. Från 1985 så jueces, fiscales y miembros del Ministerio de Inteligencia. Så var det domare, åklagare och medlemmar tolkens översättning, det underrättelsetjänstdepartementet, ja. Ministeriet. Var det här personer på hög nivå eller låg nivå? Eran personas de alto rango o de bajo rango. Como se puede entender a partir de la explicación constitucional de Irán, estas eran personas de alto rango, no solo por su pertenencia. Ja, man kan läsa i konstitutionen, iransk konstitution, så det här var personer med höga tjänster. Sino que eran directamente elegidos por el Ayatollah Khomeini. Och det var inte bara beroende på deras höga kompetensnivå, utan de var också utvalda direkt av Ayatollah Khomeini. En base a la función de la cabeza de un estado. Och det beroende på hur staten var organiserad. El poder de perdonar penas. Alltså makten eller rätten att ge nåd, benåda. Det var. Så att kommittén valde ut och sen fattade beslut om dem. Ja. Jag tror att vi i vart fall tills vidare är nöjda. Vi möter om någon annan är som vi återkommer. Men Tack för det. Har åklagarna några frågor? Ja. Frågan är väl om vi ska ta en lunchpaus eller hur vi ska göra. Det beror på hur frågebatteriet. Lämna ordet till åklagaren. Varsågod. Tack för det. Ja, då ska jag ställa lite frågor till dig. Jag heter Martina Winslow och är en del av åklagarteamet i det här målet. Jag tänkte börja med att återkomma till en fråga som du då fick från försvaret innan lunch. Och det gäller då frågan om du har agerat som någon slags juridisk rådgivare till Hamid Noury eller hans familj.
digamos, la persona que asesorado jurídicamente al diputado. Och jag uppfattar inte svaret på den frågan. Så jag skulle vilja fråga dig här igen då om du på något vis har varit engagerad i arbetet med Hamid Nouris försvar, till exempel i koppling till hans iranska försvarare. För att klargöra det här, det är egentligen två frågor. Ett om det är svenska försvaret och en annan om de iranska advokaterna. Ja, nu har jag, min fråga riktar sig enbart om du har samarbetat i någon utsträckning med de försvarare som biträdde Hamid Nouri från Iran. Förlåt åklagare, det hörs väldigt dåligt här. För det kommer liksom ljud från salen. Okay. Så skulle du kunna upprepa frågan så att det inte blir några missförstånd? Nu ska jag tolka det till vittnet. Ja. Le explico a la fiscal que por favor alza un poco la voz porque como hay interferencia en sala con la voz de nuestros colegas, que para que no haya ningún malentendido, digamos, en los matices que la pregunta va, que ella está haciendo, que por favor ja, min fråga gäller ju då om du har varit involverad i någon utsträckning i försvararnas arbete i Hamid Nouris ärende från vad gäller försvararna som arbetar i Iran. De mi conocimiento, yo he tenido relación directa con el profesor Nayan Dimanesh. Vad jag vet så har jag haft direkt kontakt bara med Manesh. Nayan Dimanesh, professor Nayan Dimanesh. Får du ursäkta uttalet? Y en mi conocimiento, él es asesor de la familia. Och vad jag vet så är han rådgivare åt familjen. Pero no es abogado defensor en los términos de un juicio penal directo. Men han är alltså inte försvarsadvokat om man ser det ur en brottmåls synvinkel. En este rol como asesor de la familia, yo soy su asesor legal. Och i den aspekten hans roll som rådgivare åt familjen så jag i sin min tur hans rådgivare, legala rådgivare, juridiska rådgivare, förlåt. Och hur var fulla namnet på den här professorn som du nämnde? Du kan skriva ner det. Eibatola Nayan Dimanesh. Om åklagaren vill så kan tolken bokstavera. Men du kan upprepa det en gång kanske. Jag försöker. Ei med H. Eibatola Nayan Dimanesh. För tolkarna där bak får kanske dämpa sig lite. Jo, men det är viktigt där det uttalas. Absolut, absolut. Men jag vill bara kommentera som tolk att jag läser innantill på det vittnet har skrivit. Så att... Hej Batolla. Hej Batolla Nayan Dimanesh. Ja, tack.
Och då blir min fråga då, på vilket sätt är du hans juridiska rådgivare? Kan du beskriva vad som ingår i din roll där? Una vez que inició el caso, yo comencé a colaborar con Eva Tola a su pedido. När målet inleddes så började jag samarbeta med Heiba Tola på hans förfrågan. Y la manera de intercambiar nuestras ideas, sobre todo aportar mi conocimiento. Och det gällde utbyte av idéer mellan oss och jag biträdde honom med min kunskap. Se da a través de un intercambio electrónico principalmente y con reuniones personales. Och det här sker ju främst genom ett elektroniskt utbyte och också personliga möten. En relación a los elementos de derecho penal internacional del caso. Och det gäller alltså internationell straffrätt som är tillämpligt i målet. Y de las decisiones que él toma como asesor directo de para asistir a la familia. Och se kolla upp de beslut han tar som juridisk åtgivare, rådgivare för att hjälpa familjen. Och då undrar jag, vad kan det vara för typ av juridiska råd som du då ger? Qué tipo de asesoría jurídica que usted le ha ofrecido? Qué tipo de consejos concretamente le ha podido dar? Puede ser un poco más precisa sobre los consejos jurídicos que yo pueda haber dado. Skulle ni kunna vara lite mer precis angående vilka juridiska råd ni menar att jag skulle kunna ha gett honom? Nej, det kan jag nog inte, utan det är ju en öppen fråga till dig. Där jag ber dig ge ett exempel på vad för typ av juridiska råd som du då har bistått. Heiba Tola med. Por ejemplo, en el caso de la caracterización del conflicto armado en la región en los años 80, ¿cuál es el análisis? Ja, till exempel då när det gäller hur man ska klassificera och bedöma den här konflikten som rådde i regionen på 80-talet, väpnade konflikten under 80-talet, vilken analys man kan göra av den? ¿Cuál sería la consecuencia para el derecho internacional humanitario de ese conflicto? Och vad det skulle innebära för konsekvenser på den humanitära folkrätten, alltså angående den konflikten. Och de otros conflictos en la región. Eller andra konflikter i regionen. Jag vill fråga dig, du säger att det här är sedan målet inleddes. När i tid är det som du då fick det här uppdraget eller tog dig det här uppdraget? Usted recibe esta misión. ¿En qué momento se ponen en contacto con usted? Si usted dice que esto fue a comienzos de esta causa. Yo, para aclarar, yo dije después del comienzo de esta causa. Ja, förklarar jag så efter att det här hade inletts, sa jag. Y luego comenzamos a cooperar de manera más, diría, regular a partir de enero de 2022. Och vi började samarbeta och jag skulle säga att vi samarbetade på en mer
regelbundet sätt efter enero del. Ja, efter januari 2022. Mer regelbundet. Och när var då dina första kontakter, om du minns det, med den här juridiska rådgivaren Heibatolla? I anledning av det här målet. No lo recuerdo porque hemos hablado del caso antes de que yo empezara a trabajar. Det kommer jag inte ihåg, för att vi hade pratat om målet innan jag hade börjat arbeta. Och tar du betalt för dina tjänster som juridisk rådgivare? Ja. Och vet du vem det är som betalar din ersättning? Jag vet att Heibatolla Najadin Manesh är den som har ansvaret för det. Men menar du att du inte känner till varifrån, så att säga, din ersättning ursprungligen kommer ifrån? No he tenido la necesidad de preguntar cuál es el origen del dinero que Heibatolla me hace llegar. Vad jag säger är att jag har inte haft anledning att fråga vad det är för ursprung på den betalning som Heibatolla gör, så att den kommer till mig, till handa. Okej. Har du träffat Hamid Nouris familj vid något eller några tillfällen? Ja. Jag vill också ställa frågor kring då innehållet i en artikel som är ifrån juli 2022. Och den här artikeln, den har lämnats in till domstolen och till alla parterna. Och den återspeglar då en händelse i juli 2022, där du enligt uppgift ska ha varit med vid en så kallad vetenskaplig sammankomst vid Alameda-universitetet. Är det här någonting som du kan erinra dig att du har varit med vid? Ja. Mm. Skulle du vilja berätta först då vad detta var för sammankomst och vilka som närvarade? Och vad syftet var med denna sammankomst? Tengo enfrente mío la publicación del evento. Jag har tagit upp här på skärmen mitt emot framför mig sidan från det här eventet. Recuerdo haber sido invitado a analizar cuál fue el no solo una presentación que hizo la familia de Hamid Nouri. Och jag kommer ihåg att jag blev inbjuden för att analysera inte bara den här presentationen som Hamid Nouris familj gjorde, utan sino también la importancia de los derechos humanos de los detenidos y la importancia del caso para el futuro del derecho penal internacional. Utan också vikten av mänskliga rättigheter när det gällde fångarna och betydelsen av den internationella straffrätten i framtiden. Al mismo tiempo analizamos cuál es el uso de la jurisdicción universal.
Vi analyserade också hur man använder sig av universell rätt. Y cuáles son las obligaciones de los estados en los cuales se utiliza la jurisdicción universal. Och staters förpliktelser när det gäller universell rätt. Desde el trabajo de los intérpretes hasta la situación de los detenidos. Och det är allt ifrån tolkarnas arbete till de fångarnas situation. Mm. Och vad var det då som du så att säga presenterade vid den här sammankomsten gällande de här olika ämnena? Primecrime.se. No recuerdo haber presentado ningún material. Jag kan inte minnas att jag la fram något material. Simplemente analicé los conceptos de la presentación de la familia y di hice un análisis del caso en general. Utan jag analyserade bara det familjen presenterade och så gjorde jag en mer allmän generell analys av situationen. Och den här mer allmänna generella analysen av situationen, vad bestod den då i? Bueno, he dado una explicación de los conceptos que recuerdo haber analizado en esa sesión. Jag har just gett en förklaring av det jag kommer ihåg, att de generella koncepten som jag analyserade i den situationen. No tengo un recuerdo más preciso que eso, precisamente porque no escribí ningún artículo ni realicé ninguna presentación adicional. Och jag kommer faktiskt inte ihåg något mer konkret från just det tillfället, eftersom jag publicerade ingenting efter det och jag kommer inte ihåg vad jag gjorde, eller inga anteckningar om vad jag la fram. Nej. Lamentablemente el artículo al que usted se refiere está en persa. Tråkigt nog är ju den artikeln som ni hänför till på persiska. Y por el análisis que he podido hacer es bastante impreciso en relación no solo al contenido de lo que yo hice, sino también a la persona y cuál era en ese momento, por ejemplo, mi lugar de residencia. Och vad jag har fått veta är att den är ganska, den stämmer inte med det riktigt med det som var, utan den är oprecis när det gäller vad som sades och innehållet och också vilka personer som var där och till och med var jag bodde på den tiden. Mm. Okej. Okay. Men har du vid det här tillfället uttalat dig om svensk domstols behörighet att döma i målet mot Hamid Noury? No recuerdo haber hecho análisis procesales sobre el caso, solo análisis de derecho de fondo y de derecho internacional penal. Jag kan inte minnas att jag gjorde någon som helst analys, rent processteknisk analys, juridisk, utan det var bara en analys som sträckte sig till det rent grundläggande och om internationell straffrätt. Aha. Har du uttalat dig någonting om åklagarsidans stämningsansökan avseende Hamid Noury och den påstådda brottsligheten? På konferensen? Ja. No lo recuerdo, no creo. Jag kommer inte ihåg det, jag kan inte minnas, jag tror inte det. Pero quiero aclarar una cosa. Jag skulle vilja klargöra en sak. A qué pedido de la fiscalía se refiere? Vilket, alltså, vad anser, förlåt, tolkfel.
Vilken handling eller syftar ni på när det gäller från åklagarsidan? Ni menar stämningen från första början? Det finns bara en stämningsansökan med själva åtalet i, och det var den som jag hänförde mig till i min fråga. Jaha, ja, ja. Ja, alltså, ja, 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 vi har gått igenom alltså, terminologin från spanskan då. Det är alltså det dokumentet där ni stämmer. Det är det ni. Ja. Exakt. Mm. Ja. Absolutamente sí. Sobre los elementos de derecho penal internacional dentro del acto acusatorio. Ja, självklart. Ja, då är svaret ja. Ja. Mm. När det gäller bäringen på internationell straffrätt, om man då hänför sig till dokument i sig, i stämningsansökan. Ja. Mm. Och vad minns du att du uttalade dig om i den här delen då? Debería revisar, notas para eso no, realmente no tengo, recuerdo y no, me gustaría decir una cosa que no, recuerdo. Då måste jag kolla upp det. Jag måste gå igenom här mina anteckningar, så jag skulle inte vilja sitta här och uttala mig om saker som jag inte minns. Nej. Sen undrar jag också om du vid det här tillfället då, den här sammankomsten, har uttalat dig om huruvida Hamid Nouris mänskliga rättigheter har kränkts. No recuerdo haber hablado precisamente de su situación de detención, pero sí recuerdo haber hablado de cuáles son los estándares internacionales para las detenciones de este tipo. Jag kan inte minnas att jag pratat om hans personliga situation, alltså som fängslad. Men jag har pratat om generellt om de internationella villkoren och omständigheterna om såna här typer av frihetsberövanden. Hoy es la primera vez que encuentro a Mr. Nouri, al señor Nouri, en la misma sala. Idag är första gången jag träffar herr Nouri i samma sal. Por lo cual yo no lo había, entrevistado nunca y no he tenido la posibilidad de saber de él mismo cuál es la situación. Så att jag har alltså aldrig pratat med honom personligen och jag har aldrig hört från hans mun hur hans situation har varit eller är. Mm. Sen går vi vidare då till temat då som du talade om innan vad gäller de här kommittéerna. Och du pratade ju förut då om kommittéer som hade mandat att reducera straff och även undanröja ett utdömt dödsstraff. Kunde de här kommittéerna även omvandla ett tidsbegränsat straff till ett dödsstraff, enligt din uppfattning? Tidsbegränsat till? Ett tidsbegränsat straff till ett dödsstraff. Tenían la facultad de revisar y de pedir el arrepentimiento de la persona por los hechos cometidos. De hade befogenhet att alltså undersöka gå igenom de här domarna och be personen be om förlåtelse för sina begångna brott. Y a partir de esa entrevista tomar una decisión sobre la pena. Och efter den intervjun så tog de ett beslut om straffet.
Och kunde det då bli så att man från det att man hade haft ett tidsbegränsat straff kunde komma att dömas till döden? Por lo general y por lo que he podido ver en las entrevistas, en el caso del agravamiento de la pena, eso ocurría en los juzgados. Volvía a la Corte Suprema y el caso o la persona volvía a tener un juicio y ahí tenía un agravamiento o no de la pena. Generellt sett, så vad jag vet, så har man vid straffskärpning så återförvisade man fallet till domstolarna, i det här fallet då högsta domstolen. Och det var domstolen som bestämde om man skulle skärpa straffet eller inte. Voy a reservarme los nombres de las personas que conozco los casos directamente. Primecrime.se. Reservarte. Och jag kommer att vill inte nämna de två namnen på personerna som jag känner direkt. Pero känner till. En dos casos al menos conozco la creación o perdón la entrevista en frente del comité y a partir de la entrevista del comité tener un nuevo juicio en el cual la pena fue agravada a partir de un nuevo juicio que ocurrió luego de la entrevista del comité. Men jag känner till två fall. Personligen känner jag till två fall där personerna blev förhörda eller intervjuade av den här kommittén, återförvisade till domstol och domstolen bestämde en straffskärpning efter att de hade blivit intervjuade av kommittén. Och när i tid skulle det här ha ägt rum då avseende de här två personerna? Entre 1985 och 1989. Mellan 1985 till 1989. No tengo precisión de los de las fechas, pero ocurrió en ese periodo. Jag kan inte säga närmare exakt vilka år det var, men det skedde under den perioden. Och du nämnde också tidigare att det var Ayatollah Khomeini som utsåg ledamöterna i den här kommittén. Om jag uppfattade dig rätt. Känner du till namnen eller namnet på någon eller några av de utsedda medlemmarna? Jo, jag känner till vissa namn. Ett ögonblick. Har du skriftligt material som du hänvisar dig till? Tengo material escrito en el que he basado no solo mis presentaciones sino mi conocimiento sobre el caso para poder compartirlo con ustedes. Jag har skriftligt material som jag använder mig av för att inte bara delge min kunskap om ämnet utan också för att dela med den till er. Además, dado la dificultad para conseguir nombres y recordarlos, es necesario tenerlos anotados. Y las dos personas son... Det är också väldigt svårt att minnas på grund av språket, namnen, kunna minnas vilka personer det var. Le puedo decir los nombres, pero lo tienen que leer los intérpretes. Jag kan nämna namnen, men tolkarna får läsa upp det. Jag tänker att det är bra om hovrätten känner till att du hänför dig till skriftligt material under ditt vittnesmål i hovrätten. Så att jag vill bara belysa det då i sådana fall. Från hovrättens sida så uppfattar vi att han precis som tidigare skrev namn för att det skulle bli lättare för tolken att uppfatta.
Ja. Jag uppfattar det nog som att vittnet använder sig av någon typ av skriftligt material för att hjälpa till att minnas och svara på frågorna, men det får vi väl ta reda på. Men då ställer jag helt enkelt frågan, har du något skriftligt material framför dig som du tittar på under förhör? Ja, det materialet jag använder och som jag har förberett, ja visst, självklart. Mm. Kan du beskriva vad det är för material? Un documento abierto en Word, una serie de documentos impresos, sobre todo en una presentación general a partir de la pregunta recibida. Jag har ett Word-dokument uppe på skärmen. Jag har utskrivet material som har att göra med de frågor. I min libro de notas. Och en anteckningsbok. Mm. Vad står det på Word-dokumentet? Är det tomt eller? Notas sobre el caso que he ido recopilando también a partir de mi trabajo desde que empecé a trabajar en el caso. Anteckningar som gäller det här målet som jag har undan för undan skrivit in sen jag började med det här målet. Så det är stödanteckningar då? Ja visst, självklart. Ja, förlåt, jag... Ingen fara. Men då vill jag ställa frågan så här. Minns du namnen på någon eller några av medlemmarna i den här kommittén? Alltså utifrån ditt egna minne och de kunskaper som jag tänker mig att du ändå besitter i den här delen av historien. Och jag ber dig svara utifrån det, inte dina anteckningar eller ditt skriftliga material. De este grupo que se recuerde los para basar y ayudar a mi memoria los tengo escrito los nombres. För att hjälpa minnet på traven, mitt eget minne, alltså, så har jag ju skrivit ner de här namnen. No es una búsqueda en Google para saber quién está en un comité o no, simplemente que mi memoria frágil para nombres en farsi necesita de notas para saber si esa persona es o no es. Alltså, det är ju inte en Google-sökning jag gör för att veta vilka som var med i den här kommittén, utan det är en anteckning som jag har gjort eftersom mitt minne är väldigt dåligt när det gäller att komma ihåg namn på farsi och veta vem som är vem på farsi. Minns du några namn då? Så du vill berätta om det? Ahora sí, porque lo leí. Nu minns jag det eftersom jag just läst dem. Ja. Mohamed Mogise, Mustafa Purkhamat Shariti. No, Pur Mohamad. Ja, jag tror rätten hörde namnen. Jag tror inte att det blir bättre av att jag försöker upprepa dem på farsi. Har du åklagaren? Ja, jag hörde inte. Hur många namn är det som avses? Två. Det är svårt. Mm. Får jag bara skjuta in, förlåt. Det går till på det sättet att du i första hand ska berätta utifrån ditt minne. Och sen som sakkunnig så kan du ha minnesanteckningar, men de ska vara undanstoppade till att börja med. Så det är först om du inte kommer ihåg som du kan konsultera dem. Det kanske jag skulle sagt tidigare. Pero en principio, o sea, las respuestas son nombres, que tienen que la fuente de su propia memoria. Luego, claro, como perito, naturalmente que puede tener apuntes de apoyo. Och sen fanns det ett önskemål om att du skulle upprepa de två namnen. Tack. ¿Puede repetir, por favor, los nombres que acaba de dar? Mohamed Mogise. Mustafa
på Mohammed. Tack. Tack, det var allra från åklagarsidan. Ja. Då ska vi höra om någon av målsägande biträdena vill ställa frågor. Advokat Hetzelberg. Jag kan ställa någon fråga. Ja, varsågod. Vad jag förstår så hade du en del akademiska källor. Sen hade du pratat med en person som hade arbetat på fängelset. Var det så? Jag har liksom fått uppgifter genom en akademisk källa. Y como informé antes, yo ayudé a esa persona, al profesor Nandi Manesh, a escribir un cuestionario y a través de Keivatola Nandi Manesh recibí las respuestas a los cuestionarios de los que estoy hablando. Och jag samarbetade och hjälpte Nandi Manesh att sammanställa en blankett eller en lista på olika frågor som han sen jobbade utifrån. Y en recuerdo y en este momento estoy recordando una cosa que omití antes. Och just nu faktiskt kom jag på någonting som jag missade att säga tidigare. A partir del encuentro en 2018. Från och med vårt möte 2018. Con el profesor Nandi Manesh tuve la oportunidad. Med Nandi Manesh då. Då hade jag tillfälle. De hablar con al menos una persona más de Irán. Att kunna prata med åtminstone en person ytterligare i Iran. En ese encuentro al que hicimos referencia. På den här sammankomsten då som har nämnts här. Y ese fue el inicio de nuestra relación principalmente académica. Och det här var liksom startskottet för den här liksom samarbetet, akademiska samarbetet som vi har haft. Mm. Men det innebär att du pratar med två personer som har arbetat på golvet så att säga. Är det så? No trabajaba en el mismo sitio. Nej, una persona. Inte på samma ställe. Gjorde de inte. Jobbar inte på samma ställe, men den ena trabajaba en La Haya en un tribunal internacional. Arbetade på Haagtribunalen, alltså den internationella domstolen. Y Keivatola trabaja. Och Keivatola arbetar i Iran. Con Keivatola, además, a través de Keivatola recibí la invitación para ser editor de un journal internacional. Genom Keivatola också fick jag inbjudan att arbeta på ett internationellt tidskrift. Som redaktör. Och vi har liksom kunnat samarbeta med vissa artiklar och andra saker som har publicerats. Min fråga är, har du pratat med någon som har varit anställd eller varit fånge på Gwardasht eller Raja Shar speciellt? Directamente? Alltså personligen? Ja. Lamentablemente no por la limitación de la lengua. Tyvärr inte på grund av språket som är ett hinder. Pero sí a través de la interpretación de Keivatola. Men ja, det har jag gjort genom Keivatolas tolkning. Mm. Och det är någon som har arbetat, det är någon som har tolkat åt dig som jobbar i Haag, är det så? No. La persona interpretando ha sido Keivatola y para fundamentar nuestro
nuestros conocimientos y fundamental mi conocimiento en materia académica, la fuente primaria. Nej, alltså det är Heivatola som är den som har så att säga tolkat, men för att säkerställa den akademiska delen och akademiska källan. Mm. Ha sido la entrevista, pero al mismo tiempo la colección de fuentes secundarias. Alltså, dels så har vi haft det här intervjun, men sen finns det liksom en rad källor, sekundära sådana. Como en el caso del libro de Shirin Saedi. Som Shirin Saedis bok. Y su estudio sociológico sobre las mujeres en Irán. Och hennes sociologiska arbete kring kvinnornas roll i Iran. Y la consulta de otras fuentes secundarias como reportes. Och så har vi konsulterat, eller man har konsulterat olika rapporter. Y algunos informes internacionales han informado mi trabajo de investigación. Och liksom olika internationella utredningar som är liksom källan till din forskning. Men då måste jag bara, frågan är konkret då. Har du pratat med någon som har varit anställd sommaren 1988 på Reja Ishar eller Gwardash som vi säger? Har du pratat direkt med någon sådan? Direktamente no. Inte direkt, nej. Och sen har du tagit del av någon statistik över fall, benådningsfall som har avgjorts på Reja Ishar 1988? No creo que existan esos documentos. Jag tror inte att sådana dokument existerar. No creo que existan documentos precisos sobre lo que me está pidiendo. Jag tror inte att det existerar liksom precisa dokument, handlingar. Nej, men har du tagit kring det du menar? Ja, precis. Det är det jag menar, om du har en uppfattning hur många benådningar som existerade 1988, sommaren 1988 på just Reja Ishar. No. Nej. Mm. Ja, tack, då stannar jag där. Tack. Då har vi andra frågor. Ursäkta. Nej, tack. Nej. Vänta, hade ingen Weber heller? Nej, tack. Nej. Ja, det var Carlton Lewis, någon avslutande fråga då kanske? Jag vet inte om det blir få eller inte. Du har... Förhörstemat, om jag har förstått saken rätt, är att du ska berätta om hierarkin i de iranska fängelserna vid den aktuella tidpunkten i allmänhet och i Reja Ishar, eller som vi säger, Gwardash fängelse i synnerhet. Min första fråga till dig är: har du studerat den faktiska hierarkin på Gwardash eller Reja Ishar fängelse 1988? Ja eller nej? Ja. Kan du då beskriva för oss hur ledningen för fängelset såg ut 1988 i mördad månad? Nu hörde inte jag vilken månad. Mördad. Que sería en vilket skulle ja, i vår kalender skulle det motsvara juli 23 juli till 22 augusti. Men jag ställde allmänhet juli 1988. Hur såg ledningen för Gwardash eller Reja Ishar fängelse ut konkret? Por lo que he podido decir antes y lo que de acuerdo a los documentos y a las entrevistas por las que he podido basar lo que voy a decir. Jag hänvisar till det jag har sagt tidigare
och också hänvisar till det som jag också tidigare kring de intervjuer och det materialet som jag baserar så att säga mina slutsatser. Había un director, había un director, lo dije antes. Och som jag sa tidigare så existerade det tre olika nivåer. Un director de la prisión. En direktör för fängelse. Unos administradores. Några administratörer. Divididos por zona. Som var fördelade på avdelningar eller områden. Que organizaban el trabajo de los pastas. Som hade till uppgift att organisera pastars arbeten. Helt tercero. Primecrime.se. Ja, men nu. Ja. Administrador y luego los pastas. Ja, precis. Direktör, de som hade hand om organisationen och sen pastar. Ja. Men jag uppfattade att du tidigare pratade om Dadiar, även om du inte nämner det i ditt rättsutlåtande. Jag tror att jag var väldigt tydlig vad gäller den punkten. Nu nämnde du inte den. La división de funciones hace que precisamente el Dadiar no era parte de la prisión. Alltså uppdelningen av arbetsuppgifterna innebar just att Dadjar var inte en del av själva liksom, hanteringen av fängelse. El Dadjar tenía una oficina en la prisión, pero no era parte de la estructura de la prisión. Dadjar hade sitt kontor i fängelset, men var inte en del av strukturen. I fängelse. Vem fick fatta beslut om ifall en fånge fick träffa någon på besök? Som fick besöka honom på fängelse. Vem fattade det beslutet i din beskrivning av de här tre olika? En la ley de enero de 1986 sobre la administración de prisiones. Alltså, i den lagen som reglerade fängelseadministrationen 1986. Eso era tomado por el director de la prisión. Det var ett beslut som togs av fängelsedirektören. Så inte av Dadjar. El Dadjar tenía otras funciones que tenían que ver con la ejecución de la pena. Dadjaren hade andra funktioner som hade att göra med verkställigheten av domen. Pero el control lo tenía la parte administrativa de la prisión. Men kontrollen föll på den administrativa delen i fängelse. Como dije al principio. Det som jag sa från början. Hay una división de funciones en la cual el Dadjar pertenece a la parte judicial. Uppdelning av funktionerna, alltså där Dadjaren hänförs till den juridiska delen. La parte de administración de la prisión tiene otra estructura diferente. Okay. Que estuvieran en el mismo edificio, perdón, que estuvieran en el mismo edificio, no quería decir que fueran parte de la misma organización. Och fängelseadministrationen, det var något helt annat. Det var två olika saker, även om de då kunde befinna sig under samma tak, och det vill säga i fängelset, så innebar inte för det att de hade samma typ av funktioner. Förstår jag ditt svar så att det var inte Dadjar som beslutade om en fånge fick ta emot besök eller fick uppsöka en läkare eller skickas till ett sjukhus. Det är inte de. Det är inte Dadjar utan det är någon annan. Och det är fängelsechefen. Ja, det stämmer. Ja, det är mycket märkligt. Hamid Nouri har beskrivit att han har beviljat permissioner och så vidare i även fängelse. Och
fattat beslut om besök? Det tror jag inte vittnet kan ha någon uppfattning om. Okej, okay. Då går jag vidare. Vem hade hand om fångarnas akter på fängelset? La administración de la prisión y las actas de los detenidos como detenidos con sentencia. Alltså akter som gällde de intagna som hade fått ett dom på sig. Una vez más, de acuerdo a la ley de 1986 sobre prisiones. Och återigen då, enligt den rådande lagen som reglerade fängelserna från 1986. Estaban en manos de los que administraban la prisión. Innebar att allt detta fanns i händerna på fängelseadministrationen. Lo que yo he podido ver es que los Dattiar. Vad jag har kunnat se, det är att Dattiaren. Podían consultar eso y tener un control sobre lo que ocurría desde el punto de vista judicial. Kunde använda det som för att konsultera, vända sig till den informationen. ¿Para qué, perdón? Para saber lo que pasaba jurídicamente. Ja, för att kunna följa och ha en kontroll över den juridiska gången. Och den juridiska gången innehöll det också ett besök hos benådningskommissionen som ni talar om, eller som vi kallar för dödskommissionen? Vilket kommitté? Du pratar om kommittéer. I ditt utlåtande kallar du dem för benådningskommittéer. La decisión sobre quién iba al comité, de acuerdo a lo que he podido ver, era decidida por los miembros del comité. Alltså beslutet kring vilka som skulle få komma till kommittén, var, enligt vad jag har kunnat se, togs av medlemmarna i kommittén. Como uno de los miembros en el tiempo por lo menos que yo he podido ver. Så precis som en av medlemmarna då under tiden som jag har kunnat se. Era el fiscal. Det var åklagaren. La oficina del fiscal podía analizar los archivos y sobre todo los elementos sobre los condenados. Så åklagarens från åklagarens kontor så kunde man gå till arkiven. Och se och följa akten som gällde de dömda. De som ställdes inför den här som du kallar för benådningskommission eller kommittén som vi kallar för dödskommissionen. Hade de rätt att ha med sig en advokat? Por de mi conocimiento, eso era una entrevista directa entre los miembros del comité con el individuo o el condenado que pasaba por el comité. Vad jag känner till så rörde det här sig om en intervju som den dömde eller den intagne hade direkt med kommittén. Men handlade inte kommissionens arbete om straffmätning? Kommissionen är samma som kommittén i det här. Kommittén. Ja, låta. För el trabajo del comité no era determinar la condena. No. Nej. Men du har själv sagt att man kunde antingen bestämma att minska eller skicka målet vidare till högsta domstolen.
Men det var, det hade inte den karaktären. Det var inte en rättegång. Nej, uppenbarligen inte. Men min fråga var, de hade ingen försvarare. Det svarade jag på. De fanns ingen. Det var ingen rättegång. Mm. Ingen rättegångsförsvarande. Mm. Du har berättat att de här kommittéerna utsågs av Ayatollah Khomeini. Har du sett någon utav de order eller dekret som Khomeini utfärdade där han utsåg medlemmarna i de här kommittéerna? No, pero he visto las cartas en las cuales él creaba y determinaba la existencia de los comités. Nej, men jag har sett brev där det framgår att han liksom skapat och ha creado y står bakom utformningen av dessa kommittén. Es muy difícil encontrar los documentos precisos y los decretos de UMA. Jättesvårt att hitta dokumentation och exakta handlingar med de beslut som har tagits av UMA. Y la única manera de conseguir documentos och en enda sättet att kunna få ut dokument från den källan es visitar los lugares o el lugar donde están esos documentos. Det är genom att besöka eller ta sig direkt till där de dokumenten förvaras, helt enkelt. Förutom dina muntliga källor så har du hänvisat till ett antal skriftliga källor. Varav fyra stycken är på persiska. Farsi. Och så vitt jag kan förstå av titlarna så handlar alla fyra om nåd. Och inte om fängelsesystemet. Är det korrekt uppfattat? Så ingen utav dessa handlar om hierarkin i fängelset? Fast du glömmer två stycken dokument. Una es la traducción de la constitución iraní. Den ena är översättningen av iransk grundlag. La ley de 1986 del 26 de enero que habla de la organización de las prisiones. Och lagen från 1986 från den 26 januari som talar och beskriver fängelsesystemet. Så det här är det som är dina källor när du anser att du kan beskriva det iranska fängelsesystemet och dess hierarki. Dessa två källor. Eso y experiencia en visitar cárceles, sobre todo para el Comité de la Prevención de la Tortura y conocer el funcionamiento de las cárceles. Ja, och att du har besökt fängelser och att varit i kontakt med i egenskap av företrädare av representant för kommissionen för i egenskap av representant för gruppen el grupo que se llama contra la tortura comisión el mecanismo de prevención de la tortura mekanismen för att förebygga tortyren och som representant för den organisationen och i mina besök till olika fängelser. Känner du till att FN har uttalat sig om existensen av avrättningar, tortyr med mera i Iran vid
ungefär 69 gånger. Känner du till det? Du känner inte till det? Nej, inte bara Iran. Nej, jag pratade om Iran. Jag frågade om du känner till det. Och jag säger att det här sker inte bara i den delen av världen. Är svaret att du känner till det? Ja, det är klart. Det är mitt svar. Vad är din uppfattning om FNs uttalande? Är de helt grundlösa eller? Jag vet inte om det är på sin plats att värdera FNs organs utredningar och undersökningar och uttalanden. Ja, som expert så tänkte jag att du skulle ta hänsyn till alla källor. Alla källor är av vikt och alla länder är av vikt. Nej, jag har inga fler frågor. Tack för det. Jag ska försvara den här ställen. Ja. Tack, jag har tre frågor tror jag. De här medlemmarna i kommittén, hade de mandat att delegera uppgiften till någon annan när det kommer till att välja vilka fångar som skulle komma dit? De acuerdo a el origen de los comités y de acuerdo a quién designaba quiénes eran los miembros. Ja, med tanke på varifrån utsågs medlemmarna i den här kommittén och vilka som hamnade i de här kommittéerna. Es difícil de aceptar la idea que podían delegarle el poder a otras personas. Av den anledningen har jag svårt att tro att de hade mandat att delegera till andra personer. Al estar en una estructura y en un estado jerárquicamente organizado. Eftersom de befinner sig i en struktur, en stat som är hierarkiskt organiserad. Era difícil pensar que una persona por debajo de los miembros del comité. På det sättet är det svårt att överhuvudtaget tänka sig att någon annan person som såg under de som fanns i den här kommittén. Podrían ocupar un lugar vacío dentro del comité. Skulle ha möjlighet att inta plats i den här kommittén. Mm. Och omvänt då, var det möjligt för någon annan än de som satt i kommittén att be om att få vara med eller be om att få vara med och fatta beslut? Nej. No tengo conocimiento de que se pudiera aplicar a ese trabajo. Jag känner inte till att man kunde söka sig till jobbet, så att säga. Un término que se ha usado también diferente de dagar es dagar. En term som har använts förutom dagar är dagar. Y normalmente dagar eran personas que pertenecían al poder judicial o a la función judicial. Och normalt så är dagar en person som ingår i den juridiska sfären, den juridiska makten. Y esas personas eran principalmente las que ocupaban los lugares del comité. Och det var just de här personerna som intog eller hade platser i den här kommittén enbart. Pratar du persiska? Nej. Då var jag nöjd, tack. Jag glömde en fråga.
Jag glömde varsågod, advokat Louis. Ja. Jag glömde fråga dig. Har du pratat med någon som arbetade på Rajeshwar Wardas fängelse 1988? Jag tror att jag redan har svarat på den frågan. I så fall har jag dåligt minne. Du kan upprepa ditt svar om du har redan svarat en gång. Ja, självfallet. No, ingen. Tack. No, personalmente. Återigen, inte personligen. Ja, då ska vi se. Finns det ytterligare frågor från något håll? Då är förhöret avslutat.